det är straffmål nu på Lindqvistin. Vad hände där? Ja, det måste någon förklara för mig också. Domaren blåser helt konstigt där. Ja, och då får Norge kontra in mål genom Ahlstad. Ja, det där måste... var märkligt. Han blir vansinnig och han tycker ungefär som du och jag. Hur hittar hon ett frikast åt Norge i det läget? Det gäller att spanjorerna med sitt heta temperament lugnar ner så bara kör istället. Det var ett konstigt domslut som inte borde ha varit, men domarna tog det och det är bara accepterade.